Idag önskar vi både stora och små hjärtligt välkomna till Karlstad domkyrka för att fira Palmsöndagens högmässa. Och vi önskar er välkomna som är i kyrkan och även ni som sitter hemma och tittar och hör på oss här. Temat idag på Palmsöndagen är vägen till korset. Och vi följer tredje årgångens textläsningar. Och vi följer nu Johannes-serien i texterna. Och de finns på sidan 1381 till 1383 i psalmboken. Kollekten idag, det är en rikskollekt som går till akt. Jag ska läsa några rader ur kollektvädjan. Jag vill också gärna berätta att när vi lämnar vår slant till kollekten så är det vår gåva till Herren och vi får hans gåva till oss i nattvarden. Fastetiden är en tid av stillhet och kärleksfulla handlingar till vår nästa. Som kristna är vi kallade att stå upp för dem som har det svårast. Varje människa är skapad i Guds avbild med rätt till ett liv i värdighet. I samarbete med kyrkor och organisationer över hela jorden arbetar ACT Svenska kyrkan för en hållbar och rättvis värld. Matpaket och utdelning av torktåliga grödor räddar familjer som svälter. Självhjälpsgrupper och påverkansarbete för kvinnor, urfolk och andra utsatta grupper skyddar mot förtryck och fattigdom. Och kollekten, den kan ni swisha och jag tror att ni har nummer både i programmet och framför er. Men det finns också korgar vid utgångarna där man kan lägga kontanter om man hellre vill det. ACT säger tack för din gåva. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till präst. Alla är välkomna att delta i mässan, både stora och små. Egentligen så ska man vara döpt för att få ta emot bröd och vin. Men vår Herre kan nog se mellan fingrarna om det också ibland. Så alla barn är hjärtligt välkomna. Så vill jag berätta om att ikväll klockan 18 så är det en fantastisk konsert med Johannespassionen av Bach. Och det är Karlstad motettsällskap som sjunger. Och det är Örebro barock som står för musiken. Så ska jag också berätta att istället för kyrkkaffe idag så blir det kyrkkorv. Och den kommer att serveras här framme hos Maria bakom den här orgeln här. Så vill jag också påminna om att nästa söndag på påskdagen så serveras det påsklunch i församlingshemmet. Man måste däremot anmäla sig för att få plats där. Och den anmälan ska vara framme imorgon senast. Och nu ber vi. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi lyssna till klockringningen. Thank you.
Idag är det en speciell dag. Vi har barnkören här och vi vill i början av gudstjänsten hälsa välkommen Åsa Bergsten som kommer att jobba som komminister i domkyrkoförsamlingen. Och våran ordförande i församlingsrådet har skrivit lite ord som jag ska läsa upp. Jag vill på församlingsrådets vägnar idag välkomna en ny medarbetare i vår församling. Jag vänder mig till dig, Åsa Bergsten, som nu kommer att tjänstgöra som komminister i domkyrkoförsamlingen. Du har en mycket intressant bakgrund, bland annat som högste tjänsteman i Karlstads räddningssällskapsförbund, skriver Bengt, innan du utbildade dig till präst. Du är väl bekant med vårt pastorat då du tidigare arbetat som pastorsadjunkt i Alster Nyhetsbygdens församling. Så vi känner dig lite grann. Du kommer närmast från en kommunistertjänst i Hagfors pastorat där du tjänstgjort i nästan 4 år. Jag förstår varför du på senare år utbildat dig till präst, eftersom det måste vara ett otroligt yrke där man får följa människor från början till slut. Och man får vara delaktig i de kanske viktigaste stunderna i deras liv. Jag är övertygad om att du som präst i vår församling ger människor, om de så önskar, tid och rum att samtala om kraven och smärtan, ilskan, sorgen, tvivlet och tron, längtan, kärleken, livet och framförallt Gud. Vi ser fram emot dina gudstjänster där dina ord ger uppmuntran, tröst, kraft och mod, men också leder till eftertanke och att du lägger stor vikt vid förkunnelsen med insikt om att vi alla får frälsningen gratis. Av nåd alena, inte på grund av våra gärningar eller jordiska meriter. Jag har förstått från din tjänstgöring i Hagfors pastorat att du besitter ovannämnda egenskaper och jag är övertygad om att du kommer att bli en omtyckt präst i vår församling och att du kommer att trivas med dina arbetsuppgifter och arbetskamrater. Det hoppas vi verkligen. Församlingsrådet vill med de här orden hälsa dig hjärtligt välkommen som en viktig medarbetare i vår församling och önska dig lycka till i ditt mycket betydelsefulla arbete. Och som en uppmuntran och välkomstgåva överlämnar nu vår församlingsherde en blomma till dig. Varmt välkommen. Och det är precis det församlingsherden gör. Varmt välkommen Åsa. Jag är så glad att du är här. Och sen vill jag också hälsa välkommen en som ni redan känner. Det är Gabriel. Du har varit gudstjänstvärd i flera år nu och nu har församlingsrådet utsett dig som ordinarie kyrkvärd. Det blir en tulpan till dig. Stort tack att du lägger din fritid på oss här i domkyrkoförsamlingen, att du är med i våra gudstjänster. Det är ingen självklarhet och det ska du ha stort tack för. Nu vet jag att barnkören har övat på en sång som de ska sjunga. Vi går på livets väg blir det.
Ni ska snart få sjunga igen. Vi firar gudstjänst i Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och som inledningsord idag så ska vi få sjunga. Och då är det en sång som barnen kan. Den heter Jag klappar mina händer, stampar mina fötter, öppnar mina händer. Låt hjärtat vara med. Om ni sjunger den en gång först så sjunger vi alla tillsammans sen. Öppna hjärtat för det Gud vill ge, tänker jag. Och för varandra. Det gör vi i gudstjänsten. Och inför mässan, måltiden som vi senare ska fira, så får vi be vår bön om förlåtelse. På ett sätt kan man likna det kanske vid att man tvättar händerna innan man äter. Att vi lämnar ifrån oss för att kunna ta emot det Gud vill ge. Så låt vår be vår bön om förlåtelse tillsammans. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Du är förlåten. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Heliga Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be. O Gud, som gav oss en förebild i ödmjukhet när du lät din son bli människa och lida döden på korset. Lär oss lydnad för din vilja och låt oss få del i hans uppståndelse genom din son Jesus.
Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Sion används i Bibeln ofta som ett namn på staden Jerusalem eller på tempelberget som fanns i Jerusalem. I många av profetböckerna personifieras Jerusalem också som en kvinna, en bortskämd dotter eller en övergiven änka. Men i dagens gammaltestamentliga text råder en helt annan stämning. Vi läser från Sakaria kapitel 2, verserna 10-13. Gläd dig och jubla, dotter Sion. Se, jag kommer och tar min boning hos dig, säger Herren. Många folk ska den dagen sluta sig till Herren och bli mitt folk. Jag tar min boning hos dig. Då ska du inse att Herren Sebot har sänt mig till dig. Herren ska ta Juda i besittning som sin del av den heliga marken. Än en gång utväljer han Jerusalem. Var stilla inför Herren, allt levande. Han bryter upp från sin heliga boning. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Då läser vi från Filipperbrevet kapitel 2, verserna 5-11. Och det lyder så här. Låt ett sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt och han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden på ett kors. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla andra namn. För att alla knän ska böjas för Jesu namn i himlen, på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herre, Gud Fadern till ära. Så lyder Herrens ord.
Och så öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium, som är hämtat ur Johannes evangeliets 12:e kapitel, verserna 1-16. 6 dagar före påsken kom Jesus till Betania, där Lazarus bodde, han som Jesus hade uppväckt från de döda. Man ordnade där en måltid för honom. Marta passade upp och Lazarus var en av dem som låg till bords med honom. Maria tog då en hel flaska dyrbar äkta nardusbalsam och smorde Jesu fötter och torkade dem sen med sitt hår. Och huset fylldes av doften från denna balsam. Men Judas Iskariot, en av lärjungarna, den som skulle förråda honom, sade: "Varför sålde man inte oljan för 300 dinarer och gav till de fattiga?" Detta sade han inte för att han brydde sig om de fattiga, utan för att han var en tjuv. Han hade hand om kassan och tog av det som lades dit. Men Jesus sade: "Låt henne vara, hon har sparat sin balsam till min begravningsdag. De fattiga har ni alltid bland er, men mig har ni inte alltid." En stor mängd judar fick reda på att Jesus var där, och de kom dit, inte bara för hans skull, utan också för att få se Lazarus som han hade uppväckt från de döda. Översteprästerna bestämde sig då för att döda Lazarus också, eftersom så många judar för hans skull gick ifrån dem och trodde på Jesus. Nästa dag, när de många som hade kommit till högtiden fick höra att Jesus var på väg till Jerusalem, tog de palmkvistar och gick ut för att möta honom. Och de ropade: "Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn, han som är Israels konung." Jesus fick tag i en åsna och satte sig på den, som det stod skrivet: "Frukta inte, dotter Sion, se, din konung kommer sittande på en ung åsna." Lärjungarna förstod först inte detta, men när Jesus hade förhärligats kom de ihåg att, som det stod skrivet om honom, så hade man gjort med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Hörni, det var ju en spännande berättelse som vi fick lyssna till alldeles nyss. Kommer ni ihåg vad som hände, det som jag läste upp? Kommer ni ihåg det? Det handlade om några vänner som satte tillsammans kring matbordet. Och en av dem, hon som hette Maria, hon tog en flaska med någon fin och väldigt dyr olja. Och så smorde hon fötterna på en som hette Jesus. Och sen torkade hon av hans fötter. Inte så som man skulle tro med en handduk, nej. Utan hon torkade hans fötter med sitt hår. Brukar man göra så här? Jag undrar varför hon gjorde det. För nu fick ju hon den doftande oljan i håret. Och det är ju svårt att tvätta bort olja ur håret. Men vet ni, det var kanske det hon ville. Hon kanske ville behålla kvar doften. Något som påminde henne om honom. Han var nämligen en väldigt nära vän till henne, denna Jesus. Och hon kände kanske på sig att avskedet var på ingång. Och att han inte skulle kunna få vara kvar bland dem så länge till. Har ni varit med om det någon gång?
Kommer ni ihåg hur det kändes när en kompis eller någon som ni verkligen tycker om ska åka bort för jättelång tid? Eller när ni vet att ni kan inte träffa honom längre? Det är ju tufft. Då vill man ju ha kvar ett minne, eller hur? Men sen hörde vi också om något roligt som var på gång där. Våren hade kommit till denna stora stad som hette Jerusalem. Och folket skulle fira en stor fest. Alla hade smyckat sina hus. Och det var många gäster överallt som ville fira festen med sina familjer och vänner. Ni har ju också pysslat lite. Vad är det ni har gjort där? Det är lite grönt. Är det palmblad? Och det hade de där också. Alla där i stan, de var så glada när de anlände och de började sjunga lovsånger. Och vet ni vad? Jag har hört det från en kille som heter Jona. Känner ni igen hans namn? Ni känner igen honom precis. Han var nämligen där och han träffade sina små kusiner ute på gatan. Och då sa han till mig, det hände något konstigt. Helt plötsligt började de prata om att det var en kung på väg in i staden. En som de hade väntat länge. Även om de var glada i stunden så mådde folket nämligen inte så bra. Och de väntade på en kung som skulle kunna befria dem från makten som härskade över dem. Och Jona, han berättade för mig att de började plötsligt sjunga på en speciell lovsång som hette något med Hosianna. Och sen kom det ett namn, jag vet inte riktigt. Ni kanske vet vad det var för sång, eller? Kanske kan sjunga den första versen. Så kommer jag också ihåg vad det var. Det var ju Hosianna, Davids son, välsignad var det han som kommer i Herrens namn. Det var det de sjöng, det sa Jona. Men tror ni att Jona och de små kusinerna kunde se något? Hoppas att de vuxna släppte fram de små lite grann så att de kunde se honom. Det är ju stort att få se en konung, en riktigt konung. Eller, och det måste ju varit en jättestor. Eller hur? En som kommer i Herrens namn. Alltså det de menade är att han kom i Guds namn. Att Gud själv hade skickat konungen till folket. Den konungen måste verkligen ha varit stort. Vad tror ni? Hur ser en stark och mäktig konung ut? Jag vet inte. Ni vet inte? Nej, men han kanske har en krona för att visa hur stort och mäktig han är. Han härskar över ett folk, en stor konung. Och sen har han säkert en jättestor häst med sig och lite soldater runt omkring som vaktar honom. Men jag tror ni får sjunga lite mer om så att vi får höra hur det var, hur det gick till. Sjung vers 2. Kan ni inte flytta er bara? Jag minns han. Jag vill inte ha någon krona.
Men hörde jag rätt? Han kom inte på en stor häst, utan han kom, ni sjöng att han kom på en åsna? Alltså, det var ju verkligen inte det vi förväntade oss av en stor och mäktig kung, eller hur? Alltså en åsna, det är ju verkligen sista djuret som jag tänkte att en konung har med sig. Och sen hade han ju ingen krona, den här konungen, så jag får ta alla era kronor nu, så får ni... För den konungen som kom, han hade ingen sån här. Kan vi inte påstå. Han hade ingenting som visade att han är mäktigt och rik. Sitter den fast i? Jag kan ställa dem här. För alltså, ingen krona, ingen stridshäst. Vad var det för konstig konung? Inga soldater hade han med sig heller, eller? Inget svärd som visar att han kan kämpa för att få sin vilja igenom. Ingen mantel som skulle visa för alla att han var rikast av alla. Men varför sjöng de då? Och varför sjunger vi idag egentligen? Varför är Jesus ändå en konung för oss? Vet ni vem Jesus är? Kan ni berätta för mig? Vem är Jesus? Han har levat för många, många år sedan. Han levde för många, många år sedan. Ja. Vet ni Jesus? Eller vet ni vem Jesus är kanske? Kom med ett kort och enkelt svar så är jag nöjd. Jesus var Guds son. Jesus är den som kom i Herrens namn. Så precis så som ni sjöng. Och det var ju han som Maria ur den första berättelsen hade velat ha kvar hos sig. Han som hon smorde med den doftande olja. För hon tyckte att han var en helt annorlunda kung. Han pratade om ett helt annat rike. Jesus är en kung som vill vara nära oss människor. Så nära som en vän. Som du skulle vilja ge din dyraste grej till. Till en sådan som du vill ha kvar nära dig för alltid. En sån där du inte ens vill tänka på att han eller hon någon gång skulle lämna dig och åka långt, långt bort. Jesus var en konung som talade om hur viktigt det är att bry sig om varandra. Han pratade om kärlek. Han är fridens och rättvisans konung. Han kämpade inte med vapen och han sårade ingen för att få sin vilja igenom. Han var inte rik och han hade inga fina kläder. Han delade det han hade med andra människor. Han delade allt han hade med dem. Och han delade ofta bröd och vin med sina vänner. Och det gör vi därför fortfarande här i kyrkan. Lite senare gör vi det igen. För Jesus, han är livets konung. Han gör människorna glada och läkar deras sår. Jesus är kärlekens och vänskapens konung. Han hade inga undersåter, inga som han härskade över, utan han hade en massa vänner. Han bryr sig om alla människor, särskilt om de som ingen annan bryr sig om. Och vet ni, det han också gör, det är att han ger oss människor hopp. Det sjöng ju ni precis förut, där ni hoppade, den här svåra sången som jag inte riktigt klarar av. Varje gång missar jag det här med hoppet. För det är ju egentligen så fint att vi har alla något att hoppas på. Och det hoppet han gav oss kommer vi att prata om nästa söndag på påskdagen. Men först blir det så med Jesus så som Maria trodde. Han kommer att gå bort. Det händer på långfredagen. Jesus kommer att dö. På riktigt. Han kommer att dö på korset. Och Jesus står på korset och det var väldigt sorgligt, men sen kommer ju det största och finaste vi i kyrkan kan tänka oss. Och därför är korset inte något sorgligt för oss, utan det är livets segertecken. Det är vårt största hopp. För om inte Jesus hade dött kunde inte det andra hända. Efter 3 dagar uppstår Jesus från de döda. Gud låter Jesus uppstå från de döda.
Jesus var en människa precis som vi, som föddes och dog precis som vi. Och därför gäller det som hände Jesus också oss. Döden är inte det sista som händer, utan det kommer ett liv efter. Och det är därför vi kan stämma in i folkets jubel. Det de sjöng i Jerusalem för 2000 år sedan, det där med Hosianna och Davids son. Ni vet, och vi kan vifta med våra palmblad. Och vi kan också breda ut våra skjortor, breda ut dem på marken för Jesus. Och det kan kvitta om de blir smutsiga. Vi rullar ut röda mattan för Jesus, för att han ska få rida in i våra hjärtan. Och vi kan följa honom i långa led. Och det ska ni ju sjunga nu också. Folket går i långa led, jorna ska vi tåga med. Ja, nu gör vi inte stanna, kom vi springer Hosianna. Jag tar av mig skjortan nu, breder den på marken. Men hörni, ska vi göra det? Ska vi tåga i långa led? Kan vi göra en lång led nu? Så tågar vi ditåt och leka lite i barnens hörna där. Blir det en lång led nu? Jättefin! Och medan barnen går i långa led så förbereder vi oss för trosbekännelsen. Jag tänkte att efter trosbekännelsen brukar också vara ett bra tillfälle att swisha kollekten om man vill swisha den. Annars så kan man ju lämna pengar när man lämnar kyrkan. Och idag är det avslutning på vår stora insamling till ACT Svenska kyrkan för att hjälpa bland annat barn i andra länder, de som är utsatta för krig eller jordbävningskatastrof eller hungrar. Så det är en viktig kollekt. Och ni har numret i agendan, det finns också lappar i bänkarna. Men låt oss först stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får ni sitta igen och swisha och så sjunger vi psalmen 766.
ska vi be kyrkans förbön tillsammans. Och idag blir det inte litanian, den bön som står i agendan, utan det blir en kortare bön. Gud, du som skapar och återskapar livet, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig i bön för vår värld, i tacksamhet och lovsång för våren som glittrar omkring. Hjälp oss att se din skapelses skönhet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för en värld som väts av tårar, för alla som drabbas av krig och katastrofer, för de som hjälper och finns nära, för alla som har att fatta viktiga beslut. Kom med klokhet och besinning. Kom med fred. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer i bön för barn och ungdomar i vårt stift. Vi ber för barnkörer och konfirmander, för ledare och familjer. Bevara dem i din kärlek. Vi ber för hela vårt stift och din kyrka. Tack för alla som idag i olika samfund samlas i bön för vår värld. Hör våra böner. Hjälp oss att hålla huvudet kallt och hjärtan varma. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer i bön för vår församling och för den som blivit döpt, för Theodor. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom och hans familj nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Karl Ove Erngren, avliden i en ålder av 75 år och en dag. Öllegård Berit Lillemor Falk, 87 år, 7 månader och 9 dagar. Rolf Tony Johannesson, 78 år, 3 månader och 27 dagar. Carl Birger Johansson, 95 år, 5 månader och 14 dagar. Sven Lars-Olof Johansson, 74 år, 8 månader och 6 dagar. Lennart Mattias Persson, 47 år, 4 månader och 20 dagar. Gun Anna Yvonne Svensson, 90 år, 7 månader och 25 dagar. Och Ingvar Helge Arthur Wahlqvist, 100 år, 4 månader och 19 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tillsammans med kyrkorna i Borgågemenskapen ber vi idag för Uppsala stift, Svenska kyrkan, ärkebiskop Martin Modéus och biskop Karin Johannesson. Vi ber också för kyrkan i Wales, Llandaff stift, med biskop June Osborne. Tack Gud för att du har ställt korset mitt i världen som ett tecken på din kärlek. I Jesu namn. Amen.
Gud, vi öppnar våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livets Gud är värd vårt tack och lov. Ja, du är värd vårt lov, du skapare som ger liv åt allt. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus. Han gick lidandets och lydnadens väg för att den som tror på honom ska vara räddad från död till liv. Och i sin nattvard ger han oss det yttersta beviset på sin kärlek. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Får ni sitta igen. Vi ber. O Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Då får vi hälsa varandra med Guds frid, och då kan man bara vända sig mot varandra och säga: Guds frid. Herrens frid vare med er.
Då är allt förberett och den som vill kommer fram och tar emot bröd och vin. Doppa gärna brödet i vinet. Man kan också lägga handen på axeln och få en välsignelse. Eller sitta kvar i bänken eller tända ljus. Kom för allt är tillrätt. Thank you.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Vi tackar dig, Jesus, för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Och så ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och nu sjunger vi sista psalm. Sen är det korv med bröd här i kyrkan, så gå inte hem redan utan kom tillbaka. Det blir kyrkkorv idag. Då sjunger vi vers 443. Oh.